Tjena, välkommen till Övrigt Glas, den svenska ölkanalen. Idag ska vi dricka en bottle wine. Jävligt dåligt på franska. Solstice d'hiver. Solstice d'hiver. Jag har ingen aning. Dryckesdraget tipsade 50 spänn på bolaget, beställde. De tvingade mig att lagra en, så jag har gömt undan den. Men jag tänker testa en nu också. Bottle wine. Antrappsnittet ligger på 3,74. Från Montreal, Kanada. Därför franskt. Läs vänners kommentarer. Okej, då skannar vi in. Och sen tar vi det när vi har öppnat. Skannar in. Check. Oj. Ja, men det är väl den senaste. Så. 34 vänner. Åh, herregud vad jag är sist på bollen. Ja. Vi dricker väl en barley wine från Montreal då. Vad kan gå fel? Ja, säkert mycket. Och det, eventuellt har jag druckit en barley innan, så att jag tar samma glas. Åh, bra smak. Ljuset, nej, men det ser lite så cozy ut. Ja, montrealsk barley. Dryckesdravel ser åt mig och att lagra. Bra, fin, koppar. Red-ish, trevlig färg. Skönt skum. Det behöver inte vara mycket på en sån här. Tillräckligt. Toffitoner, ganska sött. Sött. Söt arom. Russin. Hej mora. Hej gumman. Ja, hej. Du har en kall, otäck, blöt tass. Stå inte på min fot. Nej! Det är klassiska toner, men inget som sticker ut jättemycket. Du känner det söta, lite toffig och lite... Ja, dadla russin, oklart. Eventuellt en liten vinös ton, då, den barnavagnen. Ja. Ja, nej men fan, den här blir väl dålig om jag inte dricker. Det gör det ju inte eftersom jag ska lagra den. Ja, jag känner, ni fattar. Hur... Stark kom vi fram att den här var. 10,2. Importerad av Wicked Wine. Ja, det stod också att läsa inte på för att det stod på franska. Kanada, man kan ju tro att Kanada är bra, men sen är det ju 90%. Jag vet inte statistiken med franskt, och det är franskt. Allt franskt, det är skit. Trassla inte in i sladden, tack. Inte du heller. Mm? Ja, det är upptaget i den stolen. Ni får ligga på filten som jag har lagt här. Den är ganska spritig och kantig och inte... Den är inte otäck på något sätt, men... Spritig, fyrkantig och lite bäsk. Ja, nej, men den här är inte jag supernöjd med. Ska vi läsa vad vännerna på Untappd säger då? 34 vänner. Då ska jag nog ha skrivit något här. William, jag orkar inte läsa på engelska. Det är ledsen gräll. Gå vidare. Jan Höglund. På tok för bitterbäsk för att räknas som en barley wine. Agreed. Han satt en trea. För bäsk, David Hall. Då är jag inte ute och cyklar också. Vi kollar om vi hittar en till, sen skiter jag hit. Ursäkta. Vilket jag tydligen inte gör. Där, ja, nu är någon Hilmer, och då var det engelska. This is good shit, rich and fruity, rye, roasted, a little boozy, strong and lovely, 4,25. Han kanske måste gå på avtändning. Ja, nej, men jag stannar här. Det är helt riktigt. Hade vi ett antal avsnitt. Det låg på 3,74.
Tycker inte det är rimligt. Här fattas det mycket av Barley-karaktären. Den är för bäsk. Den kanske sätter till sig och är bra. För jag såg också när jag checkade in att det fanns liksom hur många årgångar som helst. Den här är inte hemma på långa, långa vägar. Den här behöver ju lagras minst i 2 juraperioder innan den här ska bli bra. Nej, men den är inte bra. Den är spritig och bäsk. Så här ska inte en barley smaka överhuvudtaget. Det var någon som sa, var Jan Höglund här som sa 3. Den kommer inte upp i det. Det här är ju en och en halva. Den är ju... jag kanske är snål för, eftersom jag är sur. Jag kommer inte upp i 2 i alla fall. Solis d'hiver, barley wine. Inte bra. Nej. Thank you.